Hej hej, välkommen tillbaka. Så här blev det, två videos dagar på raken. Så blir det ibland. Av någon anledning så är det sådär att downloads kommer när de kommer. Så att vi kör igen helt enkelt. Och bara på det här dygnet sen jag la ut förra videon så har det ju faktiskt varit lite intressanta händelser som jag ändå tänkt att jag skulle ta och börja med innan jag går in på huvudämnet, det vill säga att prata mer om ljusarbetarnas och starseeds, stjärnsjälars uppdrag, tänkte jag att jag skulle ta och laborera lite grann kring idag. Men först så är det ju lite intressant ändå att dels ett så går man utifrån vad det nu är det energimyndigheten eller någon form av det här kraftförsörjningsspektaklet, att det är nu 9 dagar som det är väldigt kritiskt med eltillgången och just specifikt 9 dagar här nu då från imorgon till den 18 december. Och man säger ju att det är för att det var någon reaktor på Ringhals som låg nere eller vad det var för någonting, att vi har tillgång till mindre el än vad vi har haft tidigare. Och det får man ju tro på om man vill och sådär. Själv tror jag ju att det finns lite andra syften bakom som vanligt. Men det är i alla fall en observation och man kan ju undra lite stillsamt vad man kanske håller på med under de 9 dagarna egentligen. Vi får se. Sen så var det intressant igår att nästan hela tågtrafiken i hela Sverige stod still. Också sådär, jaha, på grund av ett telekomfel, någonting sådär. Det var något strul med telekominfrastrukturen där. Ja, vad konstigt. Och det var ju lite spännande, tycker jag. Så att det kan man ju också notera, att det hände lite sådana grejer. Sen var det även så att jag såg på en video av Elisabeth Persson igår. Spirit Guide TV heter hennes kanal och jag tycker hon är jättehärlig. Men hon pratade just om de uppstigningssymptomen som vi kan känna av väldigt starkt just de här dagarna och kanske också nu kring fullmånen som precis har varit. Och för den som såg förra videon jag gjorde så var det ju inte så svårt att se att jag var ganska trött. Och jag kan absolut relatera till de uppstigningssymptomen, att det är väldigt mycket, mycket, mycket processande just nu. Och att det faktiskt är så lite grann the last hurrah för de här krafterna som har försökt att hålla motstånd kring hela den här processen. Så att säga att vi kan märka det på olika sätt i förhållande till kanske energiattacker eller att vi helt enkelt känner oss mer nere och är mer mottagliga för de, vad ska man säga, mer inte de känslorna man helst inte vill uppleva, så att säga, de negativa som vi brukar säga. Så att det finns väldigt mycket som pågår runt omkring oss just nu och jag tyckte att hon beskrev det väldigt bra. Så är det så att du är nyfiken på att fördjupa dig lite mer i hennes budskap så skulle jag rekommendera att gå till hennes kanal och lyssna på den videon faktiskt, för den var väldigt bra. Och jag kan även relatera till energiattacker och så. Jag har drömt jättekonstiga saker alltså senaste veckan. Och det har varit, ni vet, sån här följetångsdrömmar också. Så där, så man har vaknat och sen så gått tillbaka och sovat och så är det liksom samma tema och nästan så här samma karaktärer och allting sådär. Och väldigt mycket att vara jagad, väldigt mycket liksom rädsloprocesser i drömmarna. Och även om jag, tack och lov, sällan blir lika påverkad som jag en gång blev, så kan jag ju se ett mönster naturligtvis, att det är någonting som processas och huruvida, vilken dimension och vilka skådespelare, höll jag på att säga, det vet vi inte, men
jag kan se ett mönster att det är mycket av den varan som processas just nu. Och kanske är det så även för dig, vad vet jag. Men det var lite smått och gott i alla fall, och jag tänker att det var en ganska bra segue in till ljusarbetaruppdraget och Starseeds. Och varför ska jag prata om det idag då? Ja, men vi är ju i den här perioden som är väldigt tung för oss just nu. Och kanske är det bra att vi bara helt enkelt påminnas om vad är vi håller på med egentligen. För att någonstans kanske kunna ta till oss att det jobbet vi gör är faktiskt betydligt mer betydelsefullt än vad vi orkar förstå dagligen. Och det är ju så att när vi går igenom den här processen som vi kallar för uppvaknandet och börjar lära oss mer om uppstigningsprocessen, som faktiskt är den absolut viktigaste delen i det här arbetet, och så förstår vi att vi jobbar med energi på ett helt annat sätt än vad vi har varit medvetna om tidigare. Många av oss har med största sannolikhet jobbat med den här typen av processande redan långt innan vi fick reda på vad uppstigningen var för någonting. Och så var det även för mig, att jag har ju jobbat med mig själv i liksom decennier bakåt. Och haft väl, då har man ju kallat för, ja men jag är intresserad av personlig utveckling och hälsa och allt det här, att jag vill fördjupa mig i det. Men det har ju också, jag förstår ju det nu, att det har varit min livsuppgift att transformera väldigt mycket av den energin som jag har stött på eller haft omkring mig, om det så har varit vänskapsrelationer, kärleksrelationer, eller om det då har varit släktledsgrejer som att bryta mönster. Så att det ser jag ju väldigt tydligt nu naturligtvis, att det har vi hållit på med länge. Men när vi väl kommer in i den här väldigt medvetna delen av processen, så förstår vi att okej, vi jobbar med det här på ett helt annat plan än vad vi trodde. Och att vi är alkemister, helt enkelt. Vi transformerar den mörka energin till ljus. Och det är det vi hela tiden håller på med. Varje dag, varje natt. Och på flera olika plan. Och med största sannolikhet i flera olika dimensioner också. Så att det är ett hästjobb. Och för många då som är som jag kanske, som har tagit på sig att jobba väldigt mycket med annan energi än sin egen energi. Jag tror att många av oss är där, att det är bryta mönster i släktled och även att transformera kollektiva energier. Så blir det ju ytterligare arbetsuppgifter, kan man väl säga. Och gör att man helt enkelt har inte så mycket lediga stunder i sitt liv, utan det är verkligen 24/7. Processande, processande, processande. Och det är ju därför som vi har lärt oss väldigt mycket om meditation och om mental träning och vara ute i naturen, om hälsa, för att vi ska kunna ha den här processen ongoing hela tiden. För att vi behöver vara så rena som möjligt, och vi behöver kunna ha ett förhållningssätt och rutiner för att hålla vår kropp i så pass bra skick som möjligt, så att den kan jobba med de här sakerna hela tiden och släppa taget och fortsätta och bjuda in nya processer. Så att det är ju en otroligt stor apparat för varje ljusarbetare som pågår. Och en del är ju lite sådär fundersam, men vad är egentligen skillnaden mellan en så kallad ljusarbetare och starseed? Stjärnsjäl, som man också kan säga. Och jag skulle säga att det finns inte bara en skillnad, eller det finns inte bara ett sätt att se på det, utan det finns ju naturligtvis flera olika. Ljusarbetare och starseed är ju också samma sak. Jag menar, en starseed jobbar ju också med att transformera energi. En del starseeds som brukar, eller som många tolkar det som, har kanske inte jättemycket från tidigare liv eller
släktled att processa. Medan en del har det. Jag tror inte att det är antingen eller där, utan jag tror att det finns både och där. För jag kan känna att jag har dragning till att vara just en stjärnsjäl på det sättet. Att ha ursprung någon annanstans ifrån också, och inte bara ifrån den här planeten så att säga. Så att det där är nog helt beroende på vad man är för någon, och att det finns fler olika varianter helt enkelt, och inte bara en och samma. Det är ju väldigt fascinerande när man börjar tänka på vad det är vi håller på med egentligen. Även när det blir riktigt tunga dagar och stunder, som kanske många har just nu i det här vintermörkret, så är det att vi möjliggör ju den här processen på ett planetariskt plan, så att säga. Och det är ju jättestort. Det är jättestort! Det är liksom, det glömmer man ju bort när man sitter här i sin vrå och bara, åh, det är allting så jobbigt! Take me away, så att säga. Men det var därför jag tänkte att jag gör den här videon, för att vi behöver bli påminna om det, att det är en jättestor process vi gör, och det är ett jättestort arbete som vi gör dag som natt, 24/7. Och för egen del så började ju den typen av arbete redan som tidigt tonår, där jag fick utmanas väldigt, väldigt, väldigt hårt i hur det var att leva med en inre process dygnet runt, varje dag, i flera år. Och jag drillades, förstår jag ju nu, inför den här tiden. Sen så kanske man inte riktigt skulle se den perioden som, vad ska man säga, just uppstigningsarbete kanske specifikt. Jag skulle nog mer se det som att min kropp var väldigt förgiftad och behövde detoxas, och det var väldigt mycket obalanser i kroppen, så det var mycket saker där som behövde komma, som säkert skulle kunna ha blivit mycket bättre, mycket snabbare om jag hade fått rätt hjälp, så att säga. Men å andra sidan så, det var bootcamp inför vad det var som komma skulle lite senare i livet. Och på ett sätt, tack vare det, så har jag ju någonstans en referens till hur det är att jobba med sig själv så intensivt och så mycket. Det som är skillnaden nu gentemot då, det är att nu kan jag ju se framsteg. Jag har också ett så kallat mål, eller liksom, jag kan se att det här kommer att ge väldigt mycket längre fram i den här processen. Och dessutom förstår jag ju att det här handlar ju inte bara om mig och min hälsa, utan jag förstår ju att det här är ju någonting som är väldigt mycket större än jag som individ. Och jag tror att det är många som kan känna igen sig i det, att perspektivet är liksom vidgat nu, och det handlar inte bara om oss som individer, utan det här handlar om kollektivet och det arbetet som vi gör. Även om det är väldigt många som ännu inte är medvetna om den här typen av processer. Och sen så då kommer ju frågan, ja men ljusarbetare, måste man, alltså vad behöver man vara för att man ska få kalla sig ljusarbetare? Finns det några så här checklist? Så här. Och jag skulle säga att nej, det finns det ju inte. Det finns medvetna ljusarbetare, och sen finns det inte medvetna ljusarbetare. Och de inte medvetna ljusarbetarna, det är ju de som ännu inte riktigt har börjat jobba med det här medvetet, så att säga. Därför att alla vi transformerar ju energi hela tiden. Sen är det att kanske några har valt att inte göra det lika intensivt som vi gör, till exempel, som är intresserade av den här typen av material. Men alla är ju det. Okej, kanske inte specifikt alla då. Men väldigt, väldigt, väldigt många av majoriteten är ju ändå ljusarbetare på något sätt. Ljustransformatörer på något sätt.
Men det som är skillnaden är att vi är medvetna om det och att framförallt är det att vi jobbar väldigt, väldigt aktivt och medvetet med att transformera den här energin. Och sen får vi se, som sagt. Det kan ju bli väldigt många till som kommer med i arbetet här så småningom när ljuset blir förstärkt på insidan helt enkelt och att det helt enkelt inte går att värja sig längre från det som händer. Så att det blir spännande att se. Det var någonting annat som pockade på. Jag ska se vad det var för någonting. Apropå just det. Nej, det var någonting som försvann. Sorry. Ibland så bara hinner man liksom inte få tag på det där som vill komma igenom, utan då drar det iväg någon annanstans. Men det är viktigt att tänka på, tycker jag. De här aspekterna med ljusarbetaruppdraget. Att det är mycket större än oss. Och att det vi gör är avgörande för den här processen. Och att faktiskt få känna sig lite stolt i det också. Eller hur? Då känner att, men tänk vad jag kan bidra med. Jag bidrar med att släppa taget om mönster som har finnas i släktleden bakåt. Jag bidrar med att släppa taget om de här otroliga, vad ska man säga, klorna som har finnas i mänskligheten under en lång, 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 lång tid. Jag bidrar med att ge mig själv en bättre hälsa och en bättre förståelse, en expanderad medvetenhet. Och jag bidrar med att skapa en bättre värld framåt för att jag kan se igenom illusionerna. Och det är ju jättestort. Och det är klart att det känns kanske inte så varje dag för att vi har så, alltså allting ser ut som det gör runt omkring oss. Så det behöver vi inte gå in mer på detalj. Men att just bara, handen på hjärtat, jösses vilket jobb som vi gör tillsammans för den här processen. Och faktiskt bara få känna in att vi gör ett fantastiskt jobb. Oavsett var vi är någonstans. Oavsett var vi är någonstans. Så gör vi ett fantastiskt jobb. Så, det fick bli dagens video. Tack för att du har tittat.